kommer vi storskvädret. Nej, jag har just avsänt ett telegram för att tala om för dig att jag tänker på dig idag. Idag, på din stora dag. Och så kommer du hit. Ja, man har sina ljusa ögonblick, kära mor. Det är din hustru som står där borta, Isak. Du måste be henne genast lämna rummet. Att jag vill inte tala med henne. Hon har gjort oss allt för mycket ont. Mor lilla, det är inte Karin. Det är Evalds hustru. Det är min son hustru Marianne. Hur som helst så kan hon väl komma fram och hälsa. Goddag, fru Borg. Varför är du ute och reser på det här sättet förresten? Jag har varit i Stockholm och hälsat på. Varför är du inte hemma hos Evald? Och skjuter om ditt lilla barn? Evald och jag har inga barn. Nu är det underligt med unga människor nu för tiden. Själv födde jag 10 barn. Vill Marianne vara vänlig och hämta hit den stora asken som står där bort. Min mor bodde i det här huset före mig. Och ni barn kom ofta och hälsade på. Minns du det, Isak? Ja, minns jag mycket väl. I den här asken ligger några av era leksaker. Jag har försökt att tänka ut vem av er som ägde vad. 10 barn och alla döda utom Isak. 20 barnbarn. Ingen besöker mig utom Evald en gång om året. Ja, jag beklagar mig inte. Det är inte så jag menar. 15 barnbarnsbarn som jag aldrig har sett. Jag sände brev och presenter till 53 bemärkelsedagar om året. Får vänliga tackbrev. Men ingen besöker mig utom i undantagsfall. Och då det gäller att låna pengar. Ja, ja. Det är naturligtvis tröttsam. Se, det är inte så, snälla mor. Och så har jag ett fel till. Jag dör inte. Arvet faller inte ut enligt beräkningar som gjorts upp av förståndiga unga människor. Den här dockan, den var Sigbrits. Hon fick den när hon fyllde 8 år. Jag har själv sitt klänning. Men hon brydde sig inte om den. Så Charlotta övertog den och skötte den. Ja, det minns jag så tydligt. Ser du vem det där är? Det är Sigfrid när han var 3 år och du själv när du var 5. Och så är det jag. Herregud, som man såg ut på den tiden. Kan jag få den här bilden? Ja, visst får du den. Det är ju bara skräp. Och här har du en målarbok. Kan det vara tvillingarnas eller är det Annas eller Angelicas? Ja, jag vet faktiskt inte för det har textat sina namn allihop. Och Kristina har klottrat. Mest av alla i hela världen älskar jag i alla fall pappa. Och Birgitta har lagt till, jag ska gifta mig med pappa. Är det inte lustigt? Jag skrattade när jag såg det. Är det inte kallt här inne? Brasan värmer bra lite. Nej, här är det inte särskilt kallt. Jag har frusit så länge jag kan minnas. Kan det bero på, du som är läkare? Mest här, i magen. Du har ju lågt blodtryck. Ska vi inte be syster Elisabeth att ordna lite te åt oss? Nej. Så kan vi sitta och språka. Nej, tack mor. Nu ska vi inte besvära längre. Ja, men, titta här. Sigbrits äldsta pojke fyller 50 år. Jag hade tänkt att ge honom fars gamla guldklocka. Det kan jag ge honom den, fast den visan har lossnat. Jag kommer ju ihåg när Sigbrits pojke var nyfödd och låg i sin lilla korg i syrenbersån vid sommarhuset. Och nu ska han bli 50 år. Och lilla kusin Sara som alltid gick och bar på honom och vyssade honom. Och som gifte sig med Sigfridens larv. Nej, nu måste ni gå. Så att ni hinner med allt vad ni ska hinna. Jag är mycket tacksam över besöket och hoppas att vi ses någon gång igen. Hälsa Evald så mycket. Adjö.